Hej, välkomna till en ny YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg. Idag ska vi gå igenom hela 5 stycken fördelar av att vara en homosexuell man i detta samhälle. Så det finns faktiskt några få positiva saker, tror du det är, men det finns det. Så häng med! Och positiv sak nummer 1, det är i alla fall att du får lätt att få många vänner. Så du kunde väl älskad av alla, men du får i alla fall många tjejvänner. Det där dock måste dock se till att du inte får skaffa dig de här fake ass bitches som du absolut inte vill ha någonting med att göra, utan om du vill ha de här snälla, genuina människorna som du verkar ha mycket med att göra. Inte de här va, och så alltid vill ha haft en bögvän, utan du ska, de ska bara bye, good, bye, bye, never see you again. Utan du ska ha de här fina, genuina människorna som respekterar dig och älskar dig för den du är. Och det finns det många av, och du har lätt att få dem på grund av att du är så gullig och söt. Och någonting som också är väldigt positivt ifall man är lite homosexuell, att det finns en app som heter Grindr. Tänk er typ som Tinder, liksom du kan ligga. Liksom, vill du ha ett ligg, du kommer fixa ett ligg. Alltså det, folk är desperata, de är efter alla, de har inga standarder, alltså det finns ju undantag såklart, men liksom folk är på Grindr, de är crazy as fuck, och liksom det kommer man sen bara, om du vill ha ett ligg, du kan få ett ligg. Alltså liksom, man får ju minst 2-3 liggförslag per dag där. Och nummer 3 på vår lilla lista där, för att du slipper den här machokulturen, är att du alltid ska vara macho, du ska inte gråta, du ska vara hård, tuff man som ska klara allting. Du ska inte gråta, du ska inte vara feminin, utan du ska vara Och liksom det slipper man i vår kultur, liksom vi har ju andra kulturer vi måste följa, men just den här machomanskulturen, det slipper du. Så det är fett nice, för liksom den är lite konstig, lite läskig, lite bara what the fuck egentligen. Nummer 4 på vår lista är ifall du har en partner. Då kommer du få en partner som har samma kön som dig, eftersom kommer ni ha samma liknande kläder. Och då blir, har ni samma skostorlek, samma klädstorlek, liksom då får du en dubbel så stor garderob till hälften av priset. Liksom du kan låna hans tröja, du kan låna skor, du kan låna varann. Och nummer 5 på våra lilla positiv sak på att vara homosexuell, det är att du slipper det stora, hemskaste som finns. Du får oftast inga egna barn, liksom du kan inte få det naturligt, och liksom det är svårt för adoption, men liksom det går om man vill. Men oftast så får man inga barn om man vill inte ha några barn. För det är dyrt, de skriker, de spyr, de är slabbiga, de är äckliga, de är knöliga. Liksom man kommer där och bara, God, no children here. Så att, ja, det var allting för idag. Hoppas att ni tyckte någonting var kul. Eller bara sitter där bara, what the fuck is this boy wrong with? He got something wrong. I'll be like, no. Men det var allting för idag. Jag är lite sjuk, så nu ska jag bara gå och lägga mig och sova. Så hörs vi nästa video, puss och kram.